Fantastisk podd, en podcast producerad av fantasy, science fiction och skräckförfattare på svenska i Sverige och Finland. Vi snackar skriva böcker, våndor och vändor i våra och andras världar. Hej och välkomna till Fantastisk podd och Finlandsgruppen här. Vi tänkte då slå ihjäl tiden och de som gör det är då Mia Frank, Hannele Mikaela Taivassalo och Maria Turchaninov. Ja, det här var kort och kraftigt, tiden räcker ju inte alltid till. Det vill säga vi ska tala om tid idag och då fundera på vad tid är i det där. Så det allmänt och det där i våra texter. Men om vi ska börja med att fundera på olika sorts tid. Vad finns det för tider? När vi satt och talade här innan så talade jag om smärttid. Har du någon förslag på tiden, Mikaela? Till exempel då transporttid. Jag funderar mycket på årstider. Och sen är ju tid också exakt tid. 12.03. Och det är också anakronistisk tid, alltså 12.03, men plötsligt också någonting från medeltiden. Det är tidsresor. Ålder och att åldras. Dödtid. Tid som går långsamt och tid som går väldigt fort. Ventrum. Och 100 år och en sekund, alltså den där vidden. Och åldrande. Mögel och förmultning när liksom saker omkring oss visar hur de åldras. Tidsoptimism. Det vill säga det finns det tid. Där blev jag personlig och privat. Det finns alltså tid. Det är söndags eftermiddagar där dammkorn virvlar i solstrålarna och klockan tickar och ingenting händer. Och den tiden heter evighet. Oändlighet. Ja. Det vill säga tid. Alltså det som jag håller på att skriva på nu så utspelar sig i den där femårstid. Och för mig var 5 år ganska lång tid att börja fundera på. För jag vill inte skriva om alla de där 5 åren. Jag tycker det blir helt ointressant med vad händer dag ett. Ja. Utan bara nedslag då i de olika åren. Och sen för att på något vis då få också tiden att gå. Det vill säga slå ihjäl tiden under 5 år. Så det funderar jag ganska mycket på. I någon läge lekte jag med tanken på att till exempel ha 3 jular eller 5 jular. Fast, det vill säga fundera på att ha liksom det där upprepade. Men sen skippade jag det för jag tyckte det blev himla tråkigt att skriva om jul så där många gånger. Eller? Det finns ju annars i den där romanen One Day. Så är det ju en dag. Är det nu varje år samma dag, samma datum som upprepas i boken? Just det. Och sen på slutet får man veta varför det var just den dagen. Men hur är det att göra texter, de senaste eller näst senaste eller tredje senaste eller vad det nu är? Vad har ni använt för, alltså har ni lång eller kort tid eller? Jag har gjort lite allt möjligt. Maresi utspelar sig under under en vår egentligen. Så det är inte en speciellt lång tidsrymd, men inte den är ju väldigt kort heller. Och Nandel så utspelar sig under så ungefär 40 år. Och där har jag just funderat på samma som du, att jag berättar ju inte alla dessa 40 år. Liksom inte ens bara, inte varje dag utan inte varje år kommer inte ens med. Och sen ett tidsperspektiv är desto olika för de olika berättarna. Alla är inte med i berättelsen ens från början. Och att då få fram hur mycket tid som har förflutit utan att ha till exempel årtal som jag kan referera till. Så det var liksom inte ens en utmaning på det sättet, jag tyckte att det var speciellt svårt, men det var någonting som jag måste så att säga hålla i tankarna och fundera på att hur visar jag. Och en grej som föll mig in när jag började titta på mina egna händer var det här med åldersfläckar som kommer. Då kan man visa till exempel att någon åldras, att tiden har gått. För att man håller på alltså att mögla bort. Man håller på att mögla bort så småningom, ja.
Och nu håller jag på med en berättelse som jag faktiskt inte riktigt vet över hur lång tid den kommer att utspela sig. Och det är något som jag just nu håller på att fundera på. Nu, liksom, nu håller jag på att luta åt 2 år. Det är väl ännu svårare när, när tiden är vag. För jag menar, det visste jag inte heller först. Det är inte så att jag börjar med 5 år. Eller att jag ens visste hur gammal människan skulle vara som jag skulle skriva om. Och där i början det där trävande eftertiden. För den är ju ändå jättecentral när man skriver. Det är jättecentralt. För, jag har samtidigt liksom, okej, 2 år känns som det skulle vara ganska hanterbart och ganska bra. För väldigt mycket i berättelsen. Men sen finns det ändå saker som jag skulle vilja att skulle hända åt huvudpersonen som inte logiskt skulle kunna hända inom 2 år. Mm. Och vad ska jag göra med de händelserna? Mm. Det har jag inte löst. Ja, i Svulten så var det ju några 100 år. Okej, du vinner! Bara alltså, det är ju en ung vampyr från 1700-talet. Men där fanns det liksom den där möjligheten. För jag tycker om att vandra helt vilt mellan tider. Också liksom så här framåt. Och tillbaka och sen blanda tider och röra mig tillbaka till någon tid som den redan har berättat om och sådär. Och där fanns ju alla möjligheter att göra det också. Det blir förstås lite tungt, man måste försöka hålla reda på eller göra det tydligt hur man rör sig i den där tiden. Men att det var underbart också just för att tiden också är liksom en miljö i sig själv och har någon sorts speciell doft och har en annan, kanske ser lite annorlunda ut, behöver kanske ett annat språk också beroende på var man rör sig i tiden. Och där fanns det ju faktiskt möjligheter att röra sig och den här stackars karaktären som var kvar där från 1700-talet till dags dato fick den smärttiden vara några 100 år av smärta. Mikaela, då funderar jag, hade du någon slags karta för att orientera dig i den här tiden, så en timeline? Hade du liksom funderat, måste du konkretisera det för dig själv? Eller kunde du ha det i huvudet? Alltså, det märkliga var att där behövde jag verkligen ingen timeline. Mot slutet, alltså, just för att de här historiska nedslagen var färre, alltså det var då snarare tillbaka blickar som ständigt återkom till olika tider. Där var det snarare så där att man hade den där möjligheten att gå tillbaka till olika tidsperioder och olika platser i världen som på något sätt attrahera mig. Och det var mera just en sån här begärsstruktur över det hela. Som vanligt att jag fick ha en tidsresa till just den tid som intresserar mig. Att det intressanta var att när du säger någon sorts timeline, så det behövde jag kanske snarare där mot slutet, när det hade blivit 1900-tal och man kom närmare 2000-talet eller när de nu levande människorna på ett nu plan, för att det var ändå kanske ett nu plan som kom ganska nära. Eller inte kanske, utan nu planen var där också, som i den roman jag nyss har skrivit, så är jättenära den tid vi lever i nu. Att det kanske ändå som nu att ändå skulle intressera mig, fast jag tycker om att hoppa tillbaka. Så där behövdes det just för att folk var släkt med varandra. Och det här med att folk är släkt med varandra och ska ha en ålder i förhållande till någon annan. Mm. Så för det behöver jag tidslinjer eller så här tidstänkande. Och där skriver jag upp. Det gjorde jag också i En transit, som är den roman jag skriver nu. Inte egentligen inte alls för mig när hände vad. Utan mer liksom så här att om de här är släkt med varandra på det här sättet. Så måste det också förstås tidsmässigt stämma överens. Och kan den här människan ha varit där vid den tidpunkten i sitt liv? Och hur gammal var den då? Just för att i En transit så fanns det ju så här efterkrigstida miljöer och en generation som... Alltså minnestid är ju... Minnestid är ju nog häftigt. Just det här med tillbakablickar också för att ge någon slags kött åt det hela. Ja.
Och som kan vara lika mycket nu, alltså den där minnestiden är ju lika mycket nu då när den kommer. Men absolut, alltså jag väljer rätt ofta att skildra minnestiden lika mycket i presens som resten av texten. Därför att jag tänker mig att den som upplever minnestiden, om den överhuvudtaget är intressant, så upplever den som om den händer just nu på nytt. Även om det är liksom, det vill säga orsaken till att jag berättar det har ju att göra med någonting som händer då i nuet. Och att det påverkar det hela, och då upprepas den där minnesgrejen kanske på något vis hela tiden, gång på gång på olika sätt då. I Naunia så hade jag flera olika berättare, och några berättar liksom i nuet, men det är ett förflutet, och andra tittar tillbaka på den tiden, men också där gör de den så att några, liksom, vissa av berättarna är mer där i minnesbilden i nuet, och andra har en större distans. Så det var också någonting som, det var liksom ganska intrikat att hålla i dem liksom alla trådarna. Och det säger ju någonting också om karaktärerna. Att hurdana är de? Är de sådana som så här analytiskt ska se tillbaka på sina liv, eller är det just i nuet? Och det handlar ju om hur de förhåller sig till de där skeendena, till de där händelserna. Men just det, alltså jag tänker också, det tror jag att du har också i den, som jag också har i Martrogin, att det liksom ibland handlar om samma grej som de tittar på, de olika personer upplever det förstås på olika sätt, vilket ju också är rätt fascinerande, för då kan ju tiden betyda hemskt olika saker. Ja. Det vill säga, beroende på hur man upplever just det där som händer, att är det liksom det segaste någonsin, så tar det ju jättelänge. Men om det är något jättehäftigt så kanske det går fort för den som betraktar det där skeendet. Och då kan man säga så mycket om både skeendet och karaktärerna genom att just visa hur de upplever den där tiden. Ja, men jag tänker lite sådär just på smärttid som du har nämnt lite här. Att beroende på vem som upplever den och kanske utsätter för själva smärtan, så kanske den där tiden betyder något helt annat. Eller olika saker för de där typerna. För smärta i sig är ju liksom jätteutdraget. När man har ont så är det ju som om det aldrig ska ta slut, vad det än handlar om. Vilket väl är nog någonting som man ju gärna lite leker med. Det vill säga hur man får det där onda att dra ut och hur man kan plåga sina trevliga karaktärer. Så att de faktiskt har ont. Eller emotionell smärta också. Eller som också i Naundel så handlar det mycket om sysslolöshet. För de här personerna, karaktärerna, har ingen möjlighet att göra nästan någonting. Och vad blir tiden då när du ingenting har att fylla den med? Och det är ju också en slags smärta, inte fysisk, men det är ju en slags livssmärta det sen istället. Ja, absolut. Jag minns jag så någon gång för jättelänge sedan något program som handlade om den där kvinnor under Jane Austens tid. Och jag tänkte att herregud vad skönt att man levde då. Så det var riktigt kul att läsa om och titta på tv filmer och sådär. Ja. Men att behöva finnas i den där tiden och egentligen inte ha något att göra skulle vara helt sjukt. Men just det där att skriva väntan och att skriva sysslolöshet och att skriva liksom så här uppgivenhet och tomhet, så det är ju i sig är det ju oerhört fascinerande och jättesvårt också, för att man kan ju inte skriva alla dessa timmar av sysslolöshet. Och de flesta människor tycker inte om att köja. Ja, precis. Och de flesta människorna vill inte befinna sig i 100 sidor med en sovande vampyr som inte gör någonting utan bara deprimerat. Hur fladdrar håret här nu? Precis, ligger och stirrar framför sig. Och den där kontrasten också till att sen kan en blick mellan två älskande kan vara någonting som man skriver i två sidor, som är en sekund, men som i lästid blir någonting helt annat, alltså en så här det förlängda ögonblicket där det verkligen liksom, för att få den där intensiteten så måste själva liksom så här ögonblicket förlängas och delas upp i mikrosekunder. Nu minns jag inte vems bok det är, men jag kommer ihåg en sån där skildring just med någon som går över golvet och upplever hela sitt liv. Ja, ja. Vilket ju liksom bara tar sig från en
plats i rummet till den andra och hela livet kommer då. Ja. Eller Birgitta Buchts tusen blad också, ja. Någon som ramlar och upplever sitt liv på det sättet. Jag läser nu precis just en bok som inte är en roman, men som jag råkar ha hemma och den har legat oläst, och nu börjar jag läsa den och jag tycker den är fruktansvärt fascinerande och dessutom fungerar som research för mig helt ofrivilligt på något sätt. Så visst är hon Annie Blomqvist, nyåländska författaren, som skriver, alltså, den heter, nu glömmer jag titeln, men någonting med barndomslandet. Hon berättar alltså om sin barndom, som hon ju har så att säga också fiktionaliserat, men det här är sådär rätt upp och ner. Och det där, när du sa det här med att man, den här blicken som tar två sidor, så kan man ju så att säga också vända på det. För hon bland annat skriver om när hon far på en begravningsresa för att begrava sin lilla syster som har dött i lungsot. Och liksom beskriver närmast den här resan och hur den gick till, och inte väldigt långt. Och sen en mening där hon skriver att det var ju en liten tröst att hon blev begravd bredvid vår andra syster som hade dött 3 månader tidigare. Och det är liksom enda nämnandet av det. Också vilken en fas det kan bli genom att inte dra ut något som stort, utan att istället nämna det mycket, mycket kort. Precis, ja. Ja, alltså man kan ju vad som helst med tid, långt, kort. Och det här är verkligen ett liv som inte, där det inte finns någonting sånt som sysslolöshet. Nej. Och dödtid och ställtid, liksom, utom kanske lite på någon söndag. Men att liksom hur barnen från det att de var 3 år gamla passade de yngre syskonen och det här med basta. Liksom ett liv fyllt med arbete. Arbetstid. Ja. Jag tycker det är jättespännande just nu. Jag är lite uppfylld av det här, liksom, arbetstiden och detta eviga arbete, hur man såg på det. Ja, men sen funderar jag väl också lite på just det där att man då har, nu har vi talat ganska mycket om att skriva lång period i en berättelse. Men jag tänker mig också för att det på riktigt ska kännas angeläget. Så, jag menar, du började tala om att sen mot slutet, Mikaela, av den där svulten, så blev det viktigare med tiden. Och det säger jag lite samma om nästan vad som helst som jag skriver, att alltid mot slutet så plötsligt blir tiden mer knapp och begränsad, och det blir bråttom. Och jag tänker mig att när det blir lite mer bråttom så blir det också mer spännande, helt enkelt. Det vill säga, du har den där bestämda tiden som någonting ska utföras på, att sen är det för sent. Mm. Sen någonting. Deadline. Deadline är intensifierad tid. Så otroligt intensifierad. Vilket gör att liksom spänningen stiger när du gör mindre tidsperioder. Så jag säger att det jag nu skriver på, så där är det väl ungefär 2 veckor som egentligen är det där det verkligen... Där det händer, ja. Ja, där det händer liksom plötsligt jätteintensivt, och före det så är det liksom... de där nedslagen. Och nu händer det ju saker också, men då handlar det mer om att liksom växa och frodas, eller vad man ska kalla det. Och sen då börjar det bli mer spännande. Eller meningen är nog att det ska vara spännande än tidigare, men jag menar det blir liksom en sån där... Men så är det ett klimax, ja. Den vill man ju ha någonstans mot slutet i allmänhet. Där det händer mer och snabbare och intensivare, och sen måste man få igen klinga ut efteråt. Ja, det är lite det. Men jag menar, så är det ju ofta i texter att rätt ofta där mot slutet så börjar man plötsligt hända saker som handlar om att nu är det panik. Döden kommer. Tiden tar slut. Boken tar slut. Det finns så mycket roligt. Jag tycker det är liksom hemskt spännande att tänka på det här med tid. För det finns så mycket som man kan göra just, vad ska vi säga, berätta tekniskt. Att man just kan göra som du hade funderat på, det där med att ta en jul under några år. Bara berätta om julen eller just berätta om bara en eftermiddag i en hel roman, eller tvärtom ha det att spänna över flera hundra år. Att jag tycker det är jättespännande hur man kan sträcka ut och tränga ihop tid i text. Mm. Och i fantasy också, så här parallella tider. Ja. Tidsresor. Ja. Där en hel bok kan utspela sig under några sekunder i en annan realtid. Mm. Och sen då just att jag håller på med historisk tid nu, vilket ju handlar hemskt mycket om att faktiskt lära sig en massa saker
Ja. Helt absurd. Jag menar, absurda grejer som man måste lära sig. Men jag vet att jag i många år har försökt förstå det här med till exempel småskola, folkskola och realen. Ja. Nu kan jag. Och nu kan du det. Vi tar den kursen sen. Och en roman som jag gärna vill nämna bara när vi talade om tid är The Time Traveler's Wife. Mm. Som verkligen liksom spelar med tid och tidsperspektiv och personens åldrande liksom i... Jag sitter och viftar med händerna här, försöker fläta ihop fingrarna. De krockar med varandra, för att, alltså det handlar ju då om en man som ofrivilligt reser i tiden. Alltså i sin egen kropp enbart kastas hit och dit hela tiden. I den tid som ändå så att säga utgör hans levnadstid. Okej. Och så har vi ju Momo. Och så träffar han alltså sin fru... liksom både så att säga när hon inte ännu vet att hon är hans fru och sånt här. Just det. För att det är först i framtiden de har gift sig. Så där verkligen handlar det om att otroligt mycket spela med tiden. Ja, det här med tidsförskjutningar är hemskt fascinerande och också så här, jättetacksamt för olika användning i fantasy förstås, eftersom man kan laborera med tiden precis hur man vill och göra just så här, Musk Halls. Mm. Den här serien som nu är jättepopulär, den här, vad heter den? Ransom Riggs, visst heter författaren så, Miss Peregrine's Home for Peculiar Children. Mm. Sjukt bra böcker. Och där har de ju de här tidsloopar som ja. Till exempel kan existera i, som finns på, i vissa tider. Precis. De var jättebra. Ja. Jag sträckläste dem. Och det är alla med de här what if- vad om, vad om det hade varit så här, vad om man skulle kunna gå tillbaka, vad om man skulle kunna förändra och vad om någon hade dödat Hitler, allt det här liksom också alternativa historier. Det är så här hisnande dramatik. Jo, att letar man efter uppslag till berättelser så kan man ju liksom hålla på och leka med sånt. Ja. Alltså leka med tiden ger ju uppslag till en massa. Ja, i evighet kan man back to the future, tänker jag på nu. Okej, jag har använt liksom tid alldeles för lite, alldeles för konservativt i mitt skrivande när vi pratar om det. Man borde göra mycket mer, man borde ta ut svängarna, man skulle kunna just hoppa. Ja, och framtiden också. Ja, back to the future. Back to the future, ja. Jag tänkte också på, jag försöker komma ihåg, alltså har ni läst det här Peter Höögs Det kanske lämpade? Ja, för hemskt länge sedan. Ja, jag också för hemskt länge sedan. Jag kommer ihåg att du tycker om det, men nu minns jag för mitt liv vad den handlar om, förutom tid. Det är samma. Men jag, det är någonting jag älskar hans böcker, jag är hemskt svårt att komma ihåg vad det handlar om. Ja. Det låter jättebra. Det är tiden. Tiden äter våra minnen också. Tidens tand. Tidens tand. När tar det här slut? Alltså den här podden, när tar det slut? Tiden? Jag tror den upphör nu. Du har lyssnat på Fantastisk podd. Om du trivdes i vårt fantastiska poddsällskap och vill ha mer så hittar du äldre poddar och information om oss som deltar på vår hemsida under fantastiskpodd.se och på vår Facebook-sida Fantastisk podd. Har du frågor eller förslag på vad du tycker att vi ska tala om, hör gärna av dig antingen på Facebook eller via kommentarer på hemsidan. Vi hörs!